Är det majonnäs? Säg mig det på svenska. Ja, vad ska vi göra? På svenska. Ja, självklart. Jag må leva. Jag må leva. Jag må leva ut i hundrade år. Jag viska och leva. Jag viska och leva. Jag viska och leva ut i hundrade år. Oh, you can do it, Saga. Do it, do it, do it, do it. Wish that you get a pony. Yeah. So I can ride it. Yeah. You play with me? Yeah. You play yourself? Okay, do it. Okay. So rejected. You do it? No? Who's gonna blow it?